Hallå allihopa! Idag hade jag tänkt visa er hur man gör en fullautomatisk, ja typ dispenser skjuta, ja som förra gången fast den här är automatisk istället för att man måste sitta och trycka, ja på en knapp eller vad som helst. Okej, så börjar man sätta ut repeaters, redstone repeaters. Och om ni inte vet hur man gör dem så är det bara att kolla Minecraft Wiki. I alla fall. Så sätt ut dem någonting sånt här, liknande. Så dra redstone wire. Sådär, de måste alltid gå direkt in på. Jag får se för er som inte visste det. Oj, nu gjorde jag fel. Okej, sådär. Sen så börjar man sätta de här på fjärde stadiet. För att ändra de här så högerklickar ni. Sådär. Sen byter ni ut en sån där, en redstone torch. Sen byter ni ut den mot en sån. Ah, oj, förlåt. De ska visst vara på de här förresten. Glömde borta. Det blev lite krångligt förra gången jag skulle försöka spela in det här. Sådär. Kolla. Helt automatiskt kock. Det var så enkelt. Men nu är det slut på ammunition. Ni kan använda det här till vad som helst, till exempel dioder också. Den här typen av saken. Men så funkar det alltså. Och tack och hej.